Så där. Jag ska då beskriva antalet bakterier Y efter tiden T timmar som en exponentialfunktion. Så den ser ut så här då Y är lika med en konstant multiplicerat med en förändringsfaktor upphöjt till ett T. här. Jag vet mitt startvärde och jag vet hur många jag har efter fyra timmar. Så jag skriver 15 200 är lika med 12 000. Multiplicerat med A upphöjt till 4. Jag dividerar med 12 000 på båda sidorna så får jag 15 200. genom 12 000. lika med A upphöjt till 4. Och så upphöjer jag båda sidorna till en fjärdedel. Så får jag att A är lika med 15 200. Genom 12 000 Upphöjt till en fjärdedel. Så A är ungefär lika med Parentes 200 A, Genom 12 000 Upphöjt till en fjärdedel 1,06 Så min exponentialfunktion ser ut så här. Y är lika med 12 000 som var mitt startvärde. Multiplicerat med A1 som är 1,06 upphöjt till T. Sådär, där har vi den.